Ja men tjena allihopa och välkomna tillbaka till en video. Och den här gången är det inte Farming Simulator, utan det är faktiskt Volta FIFA. Eller vi Volta FIFA. Och här har jag klippt ihop lite av alla cykelsparkar jag gjorde totalt. Så ska vi se om någon gick in. Det var ju sjukt nära, men ja, kolla gärna igenom och så ska vi se hur många cykelsparkar det krävs för att göra mål på en cykelspark. Och jag hade inte micken på, men jag var fruktansvärt arg här, under hela det här att jag missade, men kolla och njut. Och det här var ett sjukt snyggt mål, men glöm inte att tumma upp, dela, kommentera och prenumerera. Så hörs vi i nästa video. Hejdå! Fattar ni hur arg jag var här att den inte gick in?